politicians try to use him, religions just abuse him. But if you use God as a weapon, it'll be you that he might step on. So stop trying to put God in the box. Stop telling us you hear him when he talks. If you don't quit your messing, you might just get a lesson when you're trying to put God in a box. Alexander har kommit hem från säsongen i Florida och gör nu de sista förberedelserna inför årets Falsterbo som bara är ett par dagar bort. Så när jag vann Grand Prix i Falsterbo förra året så var det svårt att förstå riktigt vad som hade hänt i början, för att det är en sån grej som man har sett Grand Prix där i så många år, du vet, ända som man var 4 år gammal. Har jag varit där och du vet sett den ena efter den andra ryttaren vinna där, och med Jens Fredrikssons Grand Prix-seger fast i minne från året innan, kommer ihåg, man åker hem därifrån och är full av inspiration och liksom sådär. Så att just att kunna själv vara den som fick hela arenan att lyfta där, det var riktigt kul känsla, och framförallt prisutdelningen då med alla känslor och allting som då kom när man väl började förstå vad som hade hänt, och till musiken där som då spelades The World's Greatest där. Det var rätt så speciellt, för jag på vägen hem lyssnade jag på den låten hela vägen hem, och så det var lite som, för en dag i mitt liv så fick jag känna mig som The World's Greatest då. Så att det var riktigt kul faktiskt. Ja, jag ser fram emot att vara tillbaka i Falsterbo i år igen och få återuppleva lite grann de känslorna på något sätt. Jag var där redan, jag har förmodligen mitt första minne i livet är från Falsterbo, när jag kollade på Grand Prix från banken. Då fick man sitta på banken och titta då, och det minns jag, för då var min far där två i Grand Prix, och sen var jag där med mamma och med min storbror Daniel då och tittade på från banken då. Så kommer jag ihåg att när Roine skulle bli tv-intervjuad då, så kom så sa vi till Daniel, men du kan ju springa ner där och ställa dig bakom då, så får du vara med på tv då. Så att det är mitt första minne, och sen har jag varit där hela tiden, och du vet, som ung pojke och bara lekt runt där och låst in folk i bajamajor, och du vet, varit på stranden och alla de här galna grejerna som man har gjort. Men och sen så tävlade jag för första gången när jag var 14 år där, red jag ponny där, och då tror jag att jag trillade av mitt framför Lars Edin-läktaren där. Så det var mitt första minne att tävla inne i Falsterbo, så det var ingen bra start där. Men sen gick det bättre om morgon, sen då vann jag Young Riders och jag har vunnit 7-årskampionatet, och jag har haft en hel del bra minnen därifrån. Många bra segrar och sånt, så... Hey! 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 Hey!
Från början var planen att Flecko skulle ha gjort VM förra året och han skulle matchas mot det och sånt. Och sen så av en slump då nästan lite grann blev det att Cafeino kom in och bevisade att han verkligen hade på den nivån att göra. Så det var en kul överraskning och på ett sätt så blev det ytterligare ett år till där Flecko kunde, du vet, följa med lite grann som andra häst och liksom fortsätta utvecklas på de stora tävlingarna men inte ha den där stora pressen på sig och behöva gå allt det stora och sånt, va? Så att han har varit extremt bra förberedd och matchad och det känns väldigt bra för mig i alla fall som ryttare, för jag tycker om att åka till tävlingar med hästar som är förberedda inför sin uppgift och det, utan för mig är det viktigt att vara med och kunna leverera och inte bara vara med bara för att. Och i detta fallet just med Flecko, eftersom jag har haft honom så många år, jag vet precis hur han har varit tränad och programmerad fram till just i år, så känns det extra kul, för att det känns inte som att det är några hål i utvecklingen eller utbildningen eller någonting. Så det känns väldigt bra för mig som ryttare att kunna veta det, att jag har ett extremt bra bagage och en väldigt bra historik med hästen, att han har väldigt många bra runder i kroppen och det, och det är viktigt. Med Cafeino var det mer en expressgrej, liksom att bara fick en häst där och sen så var det bara in till de stora tävlingarna hela tiden. Och ja, det är klart att det var hela tiden ett frågetecken för varje tävling man åkte på, att skulle han, nu gick han bara förra tävlingen, men håller han en tävling till, eller jag vet, alltså det är lite grann en stress, men just med Flecko vet jag exakt vad jag har och vad jag har utvecklat honom från början själv, så det är en sak som faktiskt känns bättre än förra året. Miguel certainly has some of that famous Latin stamina. I'm quite exhausted. Hey. My system is completely overloaded, you know? My memory is full. Delete all data. Are you sure? Game over. Yes. Those evenings I got the feeling I'm receiving way too much grieving, though I tend to always lay back. There's no chance to and I hate that. I don't believe it's for no reason. Losing my freedom. Förhoppningarna för i år. Alltså, jag tycker inte om att, du vet, staka ut en massa mål och hit och dit. Det är klart att jag har en känsla att, som jag sa innan, jag åker aldrig på en tävling bara för att vara med. Utan jag åker dit för att jag känner att hästarna är redo att kunna prestera någonting och ta en topplacering. Och sen i slutändan så handlar det hela tiden om att ha lite tur på sin sida och kunna vara, du vet... Ja, ha hästarna i form och vara skärpt hela veckan också. Det är en viktig grej att man är koncentrerad på det, för det är så många andra distraktioner just med att tävla på hemmaplan. Så försöka vara koncentrerad och sen, som jag sa förra året, gå in och vinna varenda klass.